Ja, Mattias Karlsson, vi har sett en hel del integrationsförslag från Alliansen den senaste tiden. Vilka av de här stöttar ni? Vi har väldigt länge drivit frågor om att till exempel förändra systemet för uppehållstillstånd så att det blir vanligare med tillfälliga uppehållstillstånd istället för permanenta. Vi har också länge drivit krav på att man, i likhet med Danmark och andra länder, ska ha ett visst försörjningsansvar när man tar hit någon anhörig. Att man inte ska ha utgångspunkten att det är samhället som ska betala när man tar hit någon anhörig. Det tycker jag är ett bra förslag som har kommit fram. Sen finns det tyvärr dåliga förslag också. Som till exempel. Jag tycker att Kristdemokraternas förslag om att skattebefria nyanlända invandrare i 5 år var det kanske det sämsta som har dykt upp hittills. Det skulle innebära att invandringen förmodligen ökar, att Sverige blir ett mer attraktivt invandrarland och det skulle också diskriminera alla som har bott här längre än så. Varför tror du att de här förslagen kommer nu? Jag tror att det tyder på en viss desperation från borgerligheten men också någonstans på en insikt om att den politik som man har fört väldigt länge här nu inte håller längre och att man bara kanske är tvungen att lyssna på signalerna från sina egna gräsrötter. Vi har sett inom Moderaterna till exempel att en stor majoritet av deras väljare vill se en mer ansvarsfull invandringspolitik. Vi vet till exempel att även Moderaternas kommunpolitiker i hög utsträckning vill minska invandringen och det gäller även tror jag inom Centerpartiet, Folkpartiet och Kristdemokraterna. Därför att ute i kommunerna så ser man just konsekvenserna av den här politiken, där hur det slår på välfärden, att man inte klarar skola och integration och så. Ni berömmer ju många av de här förslagen som du precis gjorde, men samtidigt finns det väl en risk för att ni tappar väljare då tillbaka till allianspartierna. Hur ser du på det? Alltså jag är inte säker på att det blir så. Det kan också vara så att det faktum att våra frågor kommer högre upp på dagordningen gynnar oss och att väljarna också ser att det vi har sagt under väldigt, väldigt lång tid var faktiskt sant, trots att de andra beskyllde oss för alla möjliga hemskheter när vi sa det. Men det viktiga för oss är egentligen att vi får en så bra politik för Sverige och Sveriges invånare som möjligt och hur det sen slår på vårt parti opinionsmässigt, det är egentligen sekundärt faktiskt. Det viktigaste är att vi får en sammanhållning i samhället och en politisk utveckling som gör att Sverige kan gå framåt. Decemberöverenskommelsen slöts ju enligt många med syftet att utestänga er ifrån svensk politik. Hur kommer ni att agera framåt för att motverka det här? Vi kommer fortsätta att utnyttja vår vågmästarställning och att vara en kraftfull opposition mot regeringen eftersom vi nu är det enda kraftfulla oppositionspartiet när Alliansen har lagt sig platt i budgetfrågan. Men jag tror att vi har fortfarande kvar vågmästarställningen i alla frågor som inte är direkt kopplade till budgeten. Och där tror jag vi kommer att se en lång rad fällningar av regeringen under våren eftersom Alliansen har ett behov av att låtsas vara mer kraftfull opposition än vad man är. Vi ser ju redan nu att Folkpartiet backar ifrån vårdnadsbidraget. Hur ser du på risken för att det blir fler sådana splittringar inom Alliansen som gör att ni i sin tur inte får igenom er politik? Jag tycker det är väldigt tragiskt att Folkpartiet väljer feministisk pekpinnepolitik framför valfrihet för familjerna och barnens intressen. Men jag tror att vi kanske får se en sån här utveckling där allianspartierna går med sina skilda vägar och där man i vissa fall då hamnar ännu mer i knät på regeringen i olika frågor.